Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i dagens andra lopp. Till ledning 3 Affedara, galopp för 5 Cool Kind Craze, för 2 Ikarian, för 7 PJ Winner och 10 Quantum Boogie. Som andra häst följer 4 Juvelås. Vi har sen fram i andra spår 11 Beautyson och i tredje spår 12 Perry Frontline, och invändes som tredje följer ett Queen Consort. Galopp för 15 Uncle Brodde. Vi har med sen på innerspår 6 Not a Sinner Face, i andra spår 8 Gold Case. I täten är 3 Affedara, kommer här upp till 500 meter som baseras på 17,5. Snett på utsidan följer 11 Beautyson och rygg på ledaren följer 4 Juvelås. Med som tredje på innerspår har vi ett Queen Consort, i andra spår följer 12 Perry Frontline. Sen har vi paret 6 Not a Sinner Face, 8 Gold Case, efter en lucka 12 On Track, 13 On Track Hilda, sen följer 14 Julio Gold. Diskvalificerad nummer 10, Quantum Boogie med Robert Dunder. Vi har dem här med 1200 meter till mål, 3 Affedara i täten, 11 Beautyson följer i andra spår. Vi har ett varv som baseras på 16,2. Vi har rygg på ledaren 4 Juvelås, vi har längre ner i andra spår 12 Perry Frontline, sen följer invändigt 1 Queen Consort, i andra spår 8 Gold Case, sen följer paret 6 Not a Sinner Face, 13 On Track Hilda, och klungan avslutas av 14 Julio Gold. Diskvalificerad nummer 5, Cool Kind and Crazy med Patrik Wickman. I täten här med 800 meter i mål nu, 3 Affedara leder med 11 Beautyson, i andra spåret har vi en avancerande 8 Gold Case. De är ute på den sista bort i långsidan, 3 Affedara, 11 Beautyson, sen följer 4 Juvelos och med som fjärde häst nu 8 Gold Case. Jag har efter en lucka som femte häst 12 Perry Frontline. Mindre än 600 meter i mål, 3 Affedara leder, i andra spår pressar 11 Beautyson, med som tredje häst följer 8 Gold Case. Mindre ett halvvarv till mål för 3 Affedara under press av 11 Beautyson. Vi har med som tredje stotta Gold Case. Vi har också via spåren 14 Julio Gold. Mitten av slutsvängen då attackerar i tredje spår 8 Gold Case. Övertar ledningen, har här mindre än 300 meter till mål. Nu i tvålängdesledning upp som andra häst tar vi via tredje spår 14 Julio Gold. Ur slutsvängen in på upploppet tar vi 8 Gold Case. Går undan närmast följd av 14 Julio Gold. Mitt på upploppet här i 10-15 meters ledning 8 Gold Case närmast följd av 14 Julio Gold och 4 Juvelås, 8 Gold Case. Och närmaste hastigt är 4 Juvelås. Vi har på innerspår 8 Gold Case.